vänner, det är en stor glädje att på nytt få stå vid julkrubban i Stora torget i Linköping för att på nytt få välsigna denna krubba och alla som kommer i närheten av den. Det är en krubba som är byggd av Skånekonstnären Stig Claesson och den är gjord på uppdrag att vara barnvänlig. Så att om ni ser någon småknatta springa fram och klappa på Maria eller hoppa upp och sätta sig i Marias knä, så hindrar de inte från det. Utan det är tänkt så att man ska få lov att leka och komma nära krubban. Och jag tror att det är välsignat. Det är gott att få göra det. I år är det egentligen ett riktigt krubbeår. Jag kommer precis från Länsmuseet efter högmässan i Stora mässan i Domkyrkan. Så hann jag med att gå ner till Länsmuseet och inviga en krubbeutställning. Har ni tid någon gång idag eller i veckan så gå dit till Länsmuseet och se 50 krubbor, 50 julkrubbor från hela världen finns där utställda. Och det är riktigt spännande att se hur olika de är och hur de är gjorda i sin tids kläder, sin kulturskläder från Kina, från Peru, från Sydafrika, från Betlehem. Men alla de här klubborna, inklusive klubban bakom mig här, tycker jag själv förmedlar så mycket livsbejakelse. Det är barn som föds. Och varje gång ett barn, en människa föds, är det verkligen ett stort, jättestort utropstecken. Ett stort ja till livet. Och klubban här förmedlar för mig mer och mer, ju fler gånger jag ser den, en stillhet, en närhet till livet själv. Och då tänker jag på två saker som ska jag sluta. Men två saker tänker jag på kort. Det ena är våra kristna vänner från Irak som är med oss idag i denna invigningsgudstjänst. Och ni som kommer från Irak och som hotas av utvisning från vårt land. Vi behöver våra förböner och vår solidaritet. Och ni står här mitt ibland oss också som tecken på alla de människor runt om på vår jord som orättfärdigt och godtyckligt får lida, trakasseras, förföljas och även dödas. Tyvärr äger detta rum på hela vår jord på så många håll. Och ni står här som deras representanter och vi står bredvid er. Och krubban ger ett stort utropstecken, ett stort ja till livet och ett stort nej till livskränkningar, till förbud att vara kristen, förbud att vara sanningsenlig mot sin egen innersta övertygelse. Det andra som krubban lär mig, och det gör den fast inte Jesus barn finns där, det läggs vi ju ner på julnatten. Man kan känna att man saknar Jesus när man kommer hit idag. Och det är meningen att man ska sakna Jesus. Han kommer ju på julnatten när vi allesammans lägger ner Jesus barn på krubban. Men det som krubban också påminner mig om i den här livsbejakelsen, det är ju en enkelhet. Titta på gestalterna. De är gjorda utifrån någon föreställning om samtida svenskar. Det är inte tänkt att man ska egentligen först fundera på Betlehem för 2000 år sedan. Utan när vi ser de här gestalterna så ska man någonstans kunna tänka på vårt eget liv, vår egen samvaro här i Linköping, här i Sverige. Och då står de för en stort utropstecken, ett stort slag till livet. I det enklaste och djupaste och närmaste. Och ett stort frågetecken inför det som är överdos och lyx. Och som bara tar från fattiga och ger till många folk. Krubban har ett budskap av krig, av livsbejakelse, mot våld och förtryck och mot överdåd och lyx. Och för en enkelhet, en närhet till människan. Det är ju också julens budskap till oss när Jesus kommer. Att han vill hjälpa oss att kämpa på hans sida mot djävulen, mot det onda. Och att ta emot den frid och den enkelhet som han ger oss. Låt oss be tillsammans för vår adventstid, för vår jultid och för denna